Det finns en hel del kristna som tror att jorden är platt. Och det kan man ju förstå att den inte är. Jorden är rund, som ni ser här. För att låt oss ponera det att jorden var platt. Då skulle man ju kunna se hur långt som helst. Så enkelt är det. Man skulle kunna se hur långt som helst. Jag skulle kunna stå i Göteborg och jag skulle kunna se Mount Everest. Jag skulle kunna se stora höga byggnader i Stockholm. Så länge inte andra byggnader täcker dem eller sådär va. Men ingen hög byggnad skulle täcka Mount Everest till exempel. Så den skulle jag kunna se ifrån Göteborg eller från Stockholm eller från Spanien. Och när man står till exempel och kollar ut mot havet och ser en båt åka iväg så ser man ju att den sakta men säkert liksom försvinner i horisonten. Det skulle den ju inte göra om jorden var platt. För att där finns det ingenting som täcker någonting. Det är ingenting, det är ingen byggnad eller någonting för. Eller någonting som tar bort sikten från båten. Utan kollar man ut i havet så ser man en lång bit. Men man ser inte hur långt som helst. För att jorden är rund. Så därför ser man inte hur långt som helst. Hade man sett hur långt som helst skulle man kunna se den här båten åka hur långt som helst. Man skulle kunna se städer och grejer där borta. Och sen skulle man ju hört talas om att folk skulle trilla av jorden. Det är ju helt självklart. Folk skulle liksom upptäcka det att åker man för långt bort så kan man inte komma längre. Antingen så är det en vägg som skyddar en så man kommer inte längre. En slags vägg som många tror att det finns runt den så kallade platta jorden. Eller så skulle folk trillat av jorden och så är det inte. Så att det är så här att jorden är rund. Så enkelt är det. Gud välsigne dig.